I bet around him. Not legal hit. Ja, jag tror inte ifrån faktiskt. Tror jag fotofinish på den där. Nej, kom fan! Du är! Får du driv med? Det blir lite, det blir lite. Ja, det är bra att ta det på duling. Han vann lite där saksa. Fuck off du är! Fan för pick du är! Jävla hore! Tre. Tack för det.